I den här uppgiften så är frågan vilken laddning måste en laddad partikel ha med massa 0,84 milligram för att den ska hålla svävande i ett uppåtriktat elektriskt fält med styrkan 26 kN per kolomb. Så då tittar vi så här då på en partikel. Den här partikeln påverkas av två stycken krafter. Tyngdkraften, Fg, och så sen uppåtriktad kraft där måste då vara den elektriska kraften. Och om den hålls svävande så är Fe, den elektriska kraften, lika stor som tyngdkraften på det där sättet. Sen så har jag ytterligare ett samband som jag behöver, och det är att det elektriska fältet är detsamma som kraft delat med laddning. Och det här är då den elektriska kraften här då. Så det jag måste göra det är att bryta ut för Q här. Så då får jag det att laddning är detsamma som kraften, den elektriska kraften delat med det elektriska fältet. På det där sättet. Och hur kan jag gå vidare nu? Nu jag vet att elektriska kraften är detsamma som tyngdkraften som är lika med massan multiplicerat med tyngdfaktorn. Så kan jag ersätta den här kraften med m gånger g. Så då får jag att q är lika med m gånger g genom elektriska fältet på det där sättet. Och det här kan jag beräkna eftersom att jag vet massan, jag känner till tyngdfaktorn, jag är på jorden. Och jag känner till det elektriska fältet. Så skriver jag här, Q är lika med massan 0,84 milligram. Milli betyder en tusendel. Och ett gram, det är en tusendel av ett kilogram. Så det här är samma som 0,84 gånger 10 på ett minus 6 kilogram. Så här har jag alltså 0,84 gånger 10 på ett minus 6 multipliceras med tyngdfaktorn 9,82. Sen ska jag dela med det elektriska fältet som var 26 kN per kolomb. Alltså 26 multiplicerat med 10 upphöjt till 3. Och så tar jag och beräknar det där. Så får jag det till 3,17. Och eftersom att jag har två värdesiffror så avrundar jag det här då till två stycken värdesiffror. 3,2 gånger 10 upphöjt till minus 10 kolomb. Och vill jag skriva det här som ett prefix så blir det 0,32 nanokolomb. Så där stor är laddningen.